Jag jobbar som kulturstrateg inom landstinget och jag började jobba här 2006. Som kulturstrateg handlar det dels om att handlägga bidrag och stipendier som vi har som främst är riktade till det fria kulturlivet i länet. Men sen handlar det också om att utveckla vissa områden och frågor på kulturområdet, ofta i samverkan med länets kommuner men också med andra regionala kulturaktörer. Särskilt utmanande med mitt jobb kan ibland vara att hitta rätt nivå att göra saker på eftersom vi finns på en mellannivå mellan den statliga nivån och den kommunala nivån. Så att hitta rätt nivå, att inte ersätta kommunernas ansvar och att också att hitta rätt saker att utveckla på den regionala nivån just. Jag tror att man ska vara dels kommunikativ, man har mycket kontakter med kommunerna och med kulturlivet. Men också att vara analytisk för att kunna se de strategiska utvecklingsmöjligheterna på olika områden. Jag tycker att landstinget i Uppsala län utmärks som arbetsgivare på så sätt att vi har, på min enhet i alla fall, så har vi mycket utrymme till fortbildning och att gå på konferenser och seminarier och så där för att kunna hålla oss ajour på vårt område. Det absolut bästa med mitt jobb, det är att få finnas inom kultursektorn och få koll på länets kulturliv. Men sen är det också de trevliga och roliga kollegorna, både här på mitt jobb och i kontakterna med kommunerna.